Jag får mycket frågor om såser och hur man gör för att en hollandaise inte ska spricka. Och här har jag ett litet fusk som jag ska visa. En hollandaise är en sås som man gör egentligen bara på äggula, salt, citron och smör. Men innan vi var på den så ska mitt lilla fusk in i bilden här. Och det är en skvätt grädde. Det grädden gör är att hjälpa till att binda upp smöret i såsen och undvika att den ska spricka. Under konstant vispning, få upp den i temperatur. Och ett litet tips här då, det är att antingen använda ett vattenbad eller som jag har gjort, att en liten stekpanna så att det inte blir för varmt. För att då blir det lätt äggröra och det vill man undvika. Var väldigt, väldigt försiktig i början när du går in med smöret. Och så är det bara att vispa på tills det tjocknar och blir smörigt och gött. Smaka upp den, viktigast, servera inget innan du tar smaka på. En tjock och fin hollandaisesås gjord på ett par minuter. Med mitt lilla fusk, grädde. Så lycka till där hemma. Kör hårt.